Den populära festivalen Peace and Love är återigen igång. Festivalen som är i Bålänge håller på till och med söndag. Men även på den här festivalen så har nu en anmälan om sexuellt ofredande gjorts. Det var under torsdagsnatten som polisen fick in en anmälan om sexuellt ofredande. Enligt polisen Kenneth Johannesson så ska någon ha rört vid en tjej och han säger att ärendet är under utredning. Förutom anmälan om sexuellt ofredande så ska det annars ha varit en relativt lugn natt. Kenneth Johannesson berättar att det varit ett par omhändertaganden och en mobilstöld.